Ja, du som är guiden här. Guiden på Alcatraz. Här nere. Yes. Bra jobbat. Såg det ut som han som var där uppe eller var det för långt bort? Ja, var för långt bort. Jag körde sönder honom totalt. Följer den här snubben. Santa Lucia. Ät ris din jävla cowboy. Det här heter. Hur långt är det dit tror du? Du kan ta en lätt alltså. Ja, men hur många meter? Jag missar två slott än så länge. Nej, 100. Där nere. Springer upp. Masada, you're the king. Jag tror jag sköt han i axeln. Nej, inte jävla, men jag tror du sköt han i benen och bröstet. Jag slavsköt ju vad som kan vara sånt ju. Hej då fängelsen, vi syns imorgon. Ja fan, var det rätt schysst fångst den här svängen. Jo, vi är fan full gear nu ja. I'm happy.